Tja, vargstimmar och välkomna till Reddit Cow. Det här är inte riktigt Reddit Cows. Jag skulle göra Reddit Cows och jag gjorde Reddit Cows. Men allting är paj. Låt mig förklara. Så det problemet som gjorde att Reddit Cows tyvärr inte kan komma ut idag är ett problem som jag aldrig uppnått på 13 år av min tid här på YouTube. Jag ska förklara exakt varför, för det är så himla komplex variant av grejer som måste paja för att det ska ske. Okej, så först, vad är det som gör att jag inte kan lägga ut det? Jo, det är för att hela avsnittet låter så här. Just nu en jobbig period, ett krig har startats behind. Och ja, det är ganska svårt att höra vad jag säger överhuvudtaget i avsnittet. Så hela avsnittet är inspelat och jag gjorde alltid så jag skulle göra Reddit Cows alltid. Och satt jag med att redigera, hörde att hela avsnittet lät på det här sättet. Och ni som vet hur ljudteknologi och sånt, mixers och sånt fungerar, ni förstår säkert direkt vad som har hänt. Men ni har nog inte förstått riktigt hur det hände. Det är så jävla weird grej. Så ibland när jag bara sitter vid datorn så brukar jag höra det här. Från ingenstans. Det bokstavligen bara sker då och då. När det väl sker så får jag oftast en chock och bara, vad var det som lät liksom? Och sen kommer jag på att, just det är min ljudpryl. Och jag kan ta fram den andra kameran här och filma min ljudpryl bara så att ni får se hur det faktiskt ser ut. Så här ser min mixer ut just nu och den knappen ni precis hörde var den här. Så den låter så när jag väl aktiverar den knappen. Och den låter så lite då och då. För den knappen, specifikt den knappen, är hur känslig som helst. Om jag bara... Okej, jag vet inte vad det är som gör den känslig faktiskt, så jag ska vara ärlig. För ibland fungerar den hur bra som helst och ibland fungerar den inte alls. Men det är alltid den knappen som klickas ner varenda gång det händer. Och man kan se här uppe i displayen här, så kan man se att den går igång. Så man ser att den körs där i displayen. Right. Så... Det som hände med Reddit Cows var att jag hade bläddrat de här pagesna här. Vilket har gjort att den till slut då, av alla de här pagesna, så har den hamnat på den här pagen. Vilket har lite annorlunda grejer här borta. Den har small robot i det hörnet istället. Så om jag råkar klicka på den knappen, då låter jag så här. Men kära, det är Max Nyman och välkomna till ett nytt och världsnytt. Och det där hade skett av sig själv under tiden jag tog och spelade in, att den var nedtryckt. Så när jag väl hörde det redigeringen så var jag så här, men my god, vänta. Så du menar att i DaVinci Resolve så har jag lagt på någon jävla effekt som låter på det sättet? Men jag kollade, nej, det är inspelningen. Så det ljudet ni ser här, det är literally med en vocoder i praktiskt taget med den effekten i. Och sen kollade jag på den här, Dreadedly, och såg att den var igång. Vilket jag inte ens ska sätta igång nu för då hör ni inte mig. Så helt enkelt, just att jag har en Rodecaster Pro där en knapp råkar vara väldigt mycket känsligare än alla andra knappar som råkar ibland gå igång. Och där jag en stream en gång valde att ha en annan röst voice changer grej gjorde att jag landade på den pagen, vilket senare gjorde att den randomly aktiverades utan att jag märkte det. Och sen att jag spelade om hela Reddit Cows med det. Så ja, ingen Reddit Cows idag på grund av det jävla dumma misstaget. Och det roligaste är att hela det här Reddit Cows avsnittet som jag spelar in, det var dedikerat till att berätta hur vi ska utveckla kanalen så att den blir bättre. Så, och det första jag gör är sabbar första, alltså. Det är så jävla större. Jag ska stänga av de här jävla knapparna. Jag ska aldrig ha en knapp för den där jäveln. Eller kolla in i alla fall om man kan typ ställa in känslighet eller någonting sånt. För det där är någonting som jag inte kan se. Jag kan kolla på OBS, se mina ljudvågor åka där. Kolla på den här, se mina ljudvågor åka där. Men att just specifikt kolla om en specifik effekt är igång, det kan jag inte se på någon av de här ljudvågorna. Så det är en farlig kombination. Men det är i alla fall anledningen. Jag kanske gör Reddit Cows till sin monster. Men jag måste säga att just nu, precis nu, så har jag tyvärr inte motivation att bara spela in om exakt alla skämt jag drog tidigare. Och låtsas att allt det där är legit. Så. Och inte nog med det. Det är väldigt lite saker postade på Reddit. Och jag tog upp det i den här Redditen också. Så fan, skicka upp saker till Reddit till Simon. Så kanske jag läser upp dem helt enkelt. Det är mer chans. Men förutom det så hoppas jag att ni hade en riktigt god jul. Och jag hoppas inte det här förstör någonting. Men gott nytt år. Allting sånt också. Ha det så bra. Hej då.